Jag har alltid varit intresserad av varför människor beter sig som de gör, fattar beslut som de gör och tänker som de gör. Och då var psykologet ett naturligt val. Där får man verkligen undersöka varför människor tänker och känner och beter sig som de gör. Och det är väldigt spännande tycker jag. Jag tittade på lite olika psykologprogram i Sverige och LIUs psykologprogram hade fått väldigt bra betyg i olika rankingar och sen tyckte jag att problembaserat lärande verkade vara en väldigt bra grej också, vilket fick mig nyfiken på just LIU. Men jag tycker det funkar väldigt bra. Det är inte så stor skillnad mot traditionell undervisning som man kanske kan tro. Vi har ju föreläsningar och så. Men jag tycker att basgrupperna är väldigt lärorika. Då ses vi i små grupper och diskuterar olika case eller har seminarieliknande diskussioner om olika fall eller teorier. Det är väldigt lärorikt tycker jag. Jag tycker om det väldigt mycket. Det är svårt att säga bara en sak, men jag tycker det är ett väldigt trevligt program. Vi är ett ganska litet program, så det är väldigt härlig sammanhållning och bra stämning mellan alla årskurser. Sen tycker jag också att det kanske låter smalt att läsa psykologi i 5 år, men man får göra väldigt mycket olika saker. Allt från praktik till att titta på riktiga hjärnor eller gå ut på praktik i psykiatrin och så. Det kan vara väldigt varierande och det är väldigt roligt. Jag tycker studentlivet är en väldigt stor fördel med att läsa vid LIU. Jag har engagerat mig själv ganska mycket i kåren på olika sätt och det har varit väldigt roligt. Man får träffa folk både innanför sitt eget program men också från andra program och det är väldigt roligt.